Jag heter Charlotte Lundgren och jag är uppväxt i Bollebygd. Och jag driver La Boulangerie sedan nästan 3 år tillbaka. Och La Boulangerie med fransk inspiration, för att jag har bott i Frankrike i 6 år ungefär. Min sambo är från Frankrike och har fått mycket av den fina matkulturen som de har i Frankrike, tycker jag väldigt mycket om. Jag har inte drivit företag tidigare, utan det här är mitt första företag som jag driver. Här i mitt bageri så gör vi allting från grunden med grundläggande råvaror som är i så mycket det går ekologiskt. Men att vi bakar allting här på plats, vi köper, det är verkligen jätteviktigt. För mig, i min idé om mitt företag, är att göra det äkta och på riktigt. Att det, vi tar inga genvägar vad det gäller varken bröden eller bakverken eller tårtorna eller konditoriprodukterna som vi tillverkar, utan allting görs från grunden. Jag valde att etablera mig i Dalsjöfors för att jag kände att i ett lite mindre samhälle så får man lättare kontakt med kunderna, och jag ville ha det här personliga mötet med mina kunder. Också för att jag känner att i Dalsjöfors så värnar man väldigt mycket om de lokala butikerna, de lokala företagsamheten och småföretagare som finns här. För att utveckla mitt företag just nu så är det enda jag saknar är leveransmöjligheter, att kunna nå ut till kunderna lite längre bort. Just nu är jag beroende av att kunderna tar sig hit till mig. Så jag skulle vilja kunna utveckla det på samma sätt som vi har ett väldigt gott samarbete med Räven och Rönnbären. Så skulle jag även vilja kunna etablera det med andra företag också. Nätverket i Torsbygden vore fantastiskt bra om man skulle kunna etablera en hemsida. Där man ser alla olika typer av företag, produkter och tjänster som finns här i bygden. Och då är det både för andra företagare men även för privatpersoner som kan vända sig lokalt. Så som jag ser på Dalsjöfors för framtiden, så ser jag Dalsjöfors som ett jättefint utflyktsmål som verkligen sätter sig på kartan med allt som man kan göra och uppleva här. Och då är det både med god mat, bra shopping, loppisar, det finns gårdsbutiker, det finns vandringsleder, det finns en jättefin badplats, det finns, kommer att finnas cykelleder och så väldigt mycket att se och göra här i Dalsjöfors.